Jag har fått ett paket som vi ska hämta ut. Det är bland annat en ny jacka från H&M. Så vi går till Hemköp och hämtar ut paketet. Tack så mycket. Shit, vad kallt. Och hur det satt på, det får ni se nu. Hoppas ni uppskattade den senaste vloggen. Jag hade en himla massa problem med att få till den. Bland annat tog platsen på hårddisken slut mitt under projektets gång. Sen vill jag också säga att den där måltiden som jag gjorde, den tog 2 timmar att göra, bara för att jag filmade den. Annars brukar den ta en halvtimme. Idag är det en ny dag och det är mycket bättre väder. Så jag tänkte att jag visar upp mina kläder i en edit. Och den kommer nu. Thank you.
Nu ska vi till en gård och köpa kött. Jag vill ha 1 kilo rostas och 2 kilo njurtapp. Tjolulu. Hoppas ni uppskattat vloggen hittills. Jag tänker köra en liten voice-over till några träningsklipp från mitt underkroppspass. Här ser ni lite av min uppvärmningsrutin. En riktigt tråkig sak hände idag. Jag spräckte min mobiltelefonskärm. Stativet blåste omkull när jag filmade den där editen till min nya jacka. Jag tänker att jag lägger in det klippet här. Riktigt oflytig där alltså. Men nu går vi vidare. Mitt kostexperiment är nu över, vilket betyder att jag kommer äta mer mat igen. Och i enlighet med mitt YouTube-kanalnamn Matvraket så kommer det bli mer mat på kanalen. Och ni som känner mig vet att jag äter väldigt annorlunda, så ni kommer få se konstiga matblandningar och så vidare. Vad gäller träningen så började jag med sumomarklyft. Jag körde 3 set med tunga ettor. Som andra övning körde jag vanliga marklyft. Där jag gjorde 3or och ett avslutande set med pausmark. Därefter körde jag lite svingar. Och slutligen så körde jag lite trams i några maskiner. Tack för att ni har tittat och ser nu klart vloggen. Smek till prenumerationsknappen, smäll till gilla-knappen och smattra gärna dit en kommentar. Det uppskattas. Hej då!